Det är dag 9 officiellt. Nu har jag spacklat med plastic paddings, glasfiberspackel. Får vi se, jag hoppas att det håller. Den är i vart fall väldigt mycket snyggare rent färgmässigt. För jag har ju målat den en gång. Där står hon, grillan i all sin glans. Det jag funderar på nu, det är... Här sitter det. Det ska ni få se. Det här är innerplåten som går helt ner till golvet. Där är värmen. Och så. Där är mina fötter. Och här. Titta, där nere är kofferten liksom. Så det här är ju bara en tunn. Oj, ganska tunn. Plåtdel. Utvändigt. Och där. Sen är det här gula. Nu ska vi se här. Det är svårt att hålla. Vad jävla projekt. Jag gör så här. Där har jag plockat lös lite. Och det är väldigt så här dallrigt. Jag funderade på tidigare vad det var. Kan det vara så att det är typ silikon? Det är liksom väldigt gummihårt. Och gud, man hade en sånt där levande uppslagsverk som bara, ja, nej, det här materialet heter det här och det här heter det här. Här kan du beställa det här. Här kan du göra det där. Ni ser ju, fast det är torrt såklart. Det är kanske 30 år gammalt. Men, det verkar i vart fall som att det ska sitta någonting sånt här. Så då får jag väl hitta någonting sånt då. Något liknande. Gå in på Clas Ohlson eller något. Så bara, hej, har ni något gummiaktigt? Ska jag greja med en grej? Ja, jag får göra det. Soligt och fint är det. Ja. Och jag jobbar. Så jag kommer inte hinna göra så mycket. Det blir en kortis, tror jag. Men jag har i vart fall spacklat där ute, det har jag gjort. Och så har jag tagit, jag ska försöka rensa bort det där lilla som är där. Sen har jag pratat med en som heter Pelle. Som hade massa diverse husvagnsdelar. Och ja, just det, jag ska mäta. Jag ska mäta taklockorna en gång för alla och skriva upp det. Och så ska jag mäta... Den här lilla sanitetsluckan tror jag på något fint vis. Sen insåg jag att den här är hel, men på andra sidan är den här sprucken. Så där skulle jag vilja få tag på en ny, vilket tydligen skulle vara jättesvårt. Den här listen har jag idag lärt mig att det heter kedenlist. Skena. Skeden skena. Just det. Och det var ju inte så bra att den här var trasig. För det ska tydligen också vara bökigt som fan att få löst den. Och väldigt svårt att hitta en ny. I vart fall begagnad. För tydligen böjer de sig enligt min nya kompis Pelle. Så frågan är, för jag ska inte ha, här sätter man tydligen någon markisduks bottenväv av något slag om man vill det. Jag funderar på om jag kan sätta igen den på något vis. Bara så att det blir snyggare. Och så ska jag ha iläggslist här. Och jag tror faktiskt att jag kommer att landa på röd. En röd sådan. Och enligt diverse hemsidor så går den på allt ifrån 6,60 kronor metern till 39 kronor metern. Det är lite efter tyck och smak kanske hur mycket man vill betala, för de är exakt lika breda. 12 millimeter.
ska det tydligen vara till den här årsmodellen. Nu ska jag försöka att mäta takluckan. Och då har jag lärt mig att man ska ta lös innerlisten. Och så ska man mäta hur stort själva öppningen är. Och då ska man tydligen se när man har tagit lös den inre ramen. Så nu ska jag försöka göra det. Så, då öppnar man. Oj, det smäller jättemycket den här. En av anledningarna, ni ser, det är liksom magnetet. Det skulle man kunna byta ut bara. Men den är väldigt så här fläckig och ful. Och jag känner liksom när man öppnar och stänger att det är väldigt gammal plast liksom. Och då tänker jag att det är på tiden. Alltså den tidsfrågan innan den går sönder. Och det börjar läka. Så, men när man öppnade den här så ser man skruvarna. Innan det. Så vi provar. Oj, titt vad lätt det gick. Här blir man ju nästan rädd. Jag är inte van. Det här är van motgång, ja. Oj. Van att få slita i huvudet. Som sagt, i sitt anlete svett och varför van. Och så går det bara så här lätt. Vad är det nu för hållhake, tänker man då? Inget. Livet är lätt. Då vet man för frågan, vad är det lättaste du har gjort? Ja, ett taklucka på gamsol för. Vad är det lätt jag tycker? Yeah. Jag tar ut med skruvar alltså. Det är inte något värre än så. Jaha, kanske folk säger då. Du kan det alltid. Jaha. Kan man säga då? Kan jag väl. Bra mycket. Ja, och där går jag väl beta. Den här lilla grejen då. Den här ohörsmällen. Hur hade de tänkt att man skulle komma åt gånghjärnan där? Jaha. Lite lurigt. Hur kan den där sitta så hårt? Där kommer den här plasten. Ja, men får ta i lite. Oh, jag ska ha förtrydsklassögon så jag känner att det kan. Ah! Så denne. Det är ingen konst. Jag måste hålla lite. Jag har ju verkligen räknat ut det här konceptet, ja. Tänk om jag får mig huvud nu. Okej, kan du, oh shit, kan det bli en sån här viral hit? Blir jag ju så känd som jag inte ville bli. Kolla på att skriva. Oj, det är graf, skit. Jo. Men my god! Det här är det! Sån psykoskratt. Ja, men nu är det roligt. Nu är det roligt. Nähä. Och så får jag lite kramp i armarna. Ja. Inte tillräckligt biffigt. When the saints go marching in. When the saints go marching in. I wanna be. Geni. Ingen mindre. Ja, herregud. Ja, hörru du Linda. Vad är det enklaste du har gjort i ditt liv? Renoverade den här sol. Tog ner en taklucka. Grej, gosse. Hopp. Vad har vi för mått då? 40. Om du hade varit inne på en verkstad eller lätt så. Jag är för mat på Soliford. Jag är 40. Är du säker på det när du har bänkt? Ja, då får jag mätt två gånger.
men 40-40. Eller 39,5-40. Men det... marginella skillnader. When the saints come marching in. Jag älskar som sagt Riva. Jag har lite mardrömmar över hur det ska gå att bygga upp det här. Det kanske inte går. Men då har jag haft roligt. Så länge det varade. Ja, varför skulle inte det gå? Jag menar, så kan det vara. Ja, jag kämpar vidare här. Nu såg jag ju något väldigt glädjande. Ja, nu ni ser här bak också. Nej, hur blir det? Där. Takklockan inne i på toaletten. Den är ju faktiskt mycket fräschare än den som är utvändigt här. Varför vet jag inte, för de borde vara lika gamla. Och nu är det, alltså den är lite, den är inte ren, men jag tror att jag ska begränsa mig. Yes. Även om det inte är någonting som är så roligt. Men jag tror jag väntar med den. För att det är inget fel på den. Och plasten kändes inte så där enormt skör som den här är. Och då sparar jag ju en liten slant om jag slipper byta ut den. Så var det med. Älskar att ta beslut. Bästa vet. Jag gör så. Jag bestämde jag. Jag bestämmer att det blir så i min husvagn. Vad gör du? Sen kan jag ångra mig. Det kan jag också bestämma själv. Ja. Idag bredde vi stora luck. Lucköppnardagen. Nej men luck. Luckdagen. Nu är jag på utsidan. Nu är liksom, jag smider medan hjärnet är varmt. Så nu ska jag försöka ta bort toalettluckan. Ja. Enkelt. Oj, oj, oj. Enkelt. Allting sitter jättebra här. Lätt tillgängligt. Och det kan vara väldigt lätt att ta bort. Så man kommer åt här eftersom. Det här. Här sitter ju, det är en jättemärklig konstruktion. För när de här går sönder. Gångjärnen alltså. Här. Måste man byta alla luckan med ringen runt här. Istället för att gångjärnen hade kunnat vara på något vis utbytbara. För det här tror jag inte är första gångjärnen som går sönder. Nej du. Och de här gick sönder, det var väl kanske... Ja, det var rätt kallt. 20 minus tror jag. Skulle jag ut... Fixa dona, värma upp vagnen, sätta i toalettgrejen, oj en kassett den där, oj. Satte väl lite trögt och så tog jag väl kanske i lite pang av. Då sprack gångjärnen. Det är lite lustigt för en lucka som sitter med två plastgångjärn. Sitter också med 14 skruvar. 14. Vad är logiken liksom? Det är bara en man som kan ha räknat ut den logiken. Alltså the weakest link, då det går ju sönder där. Ja, men jag ska inte säga så. Det kanske finns någon anledning som inte jag känner till. Aha, här är det väldigt matt. Mm-hmm, bortsett från skruvarna. En liten tätningslist. Jaha. Detta sitter som fan. Och nu vill jag ju inte... Det här vill jag inte vara med om. Nej men åh, jag som hade medvind. Jag vill inte förstöra plåt. Hålla tempas på, jag får provbryta lite. Jag ska hämta en vassa grejer. Jag har hämtat lite grejer. Börja nerifrån. Jag tänkte att det syns minst här. Det har gått helvete. Så är det lika bra att det gör det i skymundan. Inte för att det
bli så skimmandigt när man kanske lägger upp det på YouTube. Det kan ju vara det jag inte gör nu. Anar jag lite betyl? Ja, då vore väl livet utan betyl. Mycket betyl, överallt. Kladdar. Kladdar. Vad är det för spetskompetens då? Spetskompetens. Luckor. Min son. Och kolla betyltrådarna. Det här kan man ju drömma mardrömmar om. Är någon konst? Varför inne mått på en sol för 91? Sanitetslucka. 36. Hög. 36 hög och 27,5 bred. Tetford eller hur man uttalar det. Ja, nej. Jag hade ju bara tänkt liksom, om det ändå hade gått så hade jag ju snygga till och måla, men det går inte när gånger helveten är trasig. Så då får det bli så här. Ja, ni vill kanske titta in i bajsutrymmet. Vem vill väl inte se någon annans när det blir här. Med tanke på vad det använt till i närmare 30 år. Så har det kunnat se värre ut. Och jag tror att men den här tanken som ska stå där inne, alltså i botten. Den är faktiskt helt intakt. Vad jag kan se. Så då får det vara så. Jag vet inte vad jag ska göra, men jag ska ge mig på. Få ut toalett. När jag ska liksom göra om invändigt. Men det får bli en senare fråga. Nu ska jag försöka kanske åtgärda det jag har rivit fram fönstret där. Men jag ska skriva upp. Nu ska jag skriva upp takluckan och så ska jag skriva upp det här. Och så har jag det. Då vet jag det. Kan jag liksom bara ha ett öga så här på alla skrotar och sånt, så kanske jag får tag på en sån där lucka. Billigt. Eller jättedyrt. Ja, det blir ju bli jättedyrt som allt annat. Ja, när vi ändå är inne på luckeri. Jag kan ju visa lite närmare. Innan detta. Hur klockan ser ut. Ni ser vad fult. Och det är inte bara att det är fult. Alltså det blir gammalt. Oj, den funkar ju. Men som sagt, tidsfråga. Det som slår mig varje gång liksom jag håller på med det här att ta ner, det är vilken otroligt enkel på något vis konstruktion allting är. Kolla vad tunt. Och så är det. Ja, det är tjock liksom isolering. Men det är så liksom banalt på något vis. Man kan tro att det är, gud vad avancerat att hitta dit, men det är inte det. Det var när vi såg att hål i den här tunna faneren. Så trycker vi dit en taklucka. Visst, jag fattar det. Det är tätning och sånt där uppe. Men hur svårt kan det vara att täta runt här? Ja, ni hör ju. Jag har ju drabbats av storhetsvansinn. Jag kommer att gå på en sån jävelska fet motgång här. Jag kommer att krypa upp i fosterställning. Ligga och grina. Men inte idag. Inte idag. Det är väl gott mod nu, eller hur? Ja. Här går det undan. Alltså jag tror jag hittar min nya favoritprodukt. Glasfiberspackel från plastikpadding.
Det är torrt. Jag kan stå här ute i kvällssolen och slipa. Idag. Inte så där imorgon går små känna så här. Kanske. Det är till och med torrt alltså under det, och där är det mycket tjockare. Åh, fy fan, nu ska jag slipa. Slipat. Det är liksom hur mjukt som helst. Alldeles. Jag kan inte vänta. Jag måste måla ikväll. En måndag kväll. Här är en insekt. Ja. Jag kan faktiskt inte vänta. Det ska målas. Nu är det målat. Det är såklart. Jag måste ju måla mer än en gång här. Men det blir snyggt. Det ser så jäkla tjusigt ut liksom på något vis. Ett litet, litet hack, den hade jag ju kunnat spackla. Ja, ja. Nu ska jag göra kväll. Jag är jättenöjd med dagen. Det som hade kunnat fått vara, det är ju några fler timmar till på dygnet. Tänk vad mycket jag hade hunnit med då. Men... Luckan är mätt. Toalettlucka, taklucka. Mycket luckor idag. Koffertluckan är spacklad och målad. Vad mer har jag gjort? Ja, jävla små presenningar gjorde jag där helt inledningsvis. Men jag ska bespara er från de detaljerna. Och så hade jag ju väldigt lust att måla igen då. Men det kan jag inte göra nu, för jag måste dra över presenningen. Det här och innan jag går och lägger mig. Och då kommer det inte vara tillräckligt torrt. Så är det med den saken. Så det var nog för idag. Nu kan man säga att... Ja. Jag är väldigt fundersam på den här överskåpet. Nåja. Jag skulle ha gjort rent här hörna, men det har jag inte gjort. Som är det här gummiaktiga grejset här. Det har jag inte gjort. Men det kommer ju som förhoppningsvis en dag imorgon också. Eller hur, Nova? Ja, det gör jag. Det är så jävligt härligt väder. Jag kan liksom inte gå in. Jag har tänkt nu här att jag ska packa ihop för ikväll och gå in, men jag har svårt för att slita med det. Det är så vansinnigt roligt. Och så har jag tänkt att, som jag sa tidigare när jag höll på med luckorna, det är så liksom basal uppbyggnad. Det är verkligen inte, det är ingen rymdfarkost det här inte. Det är säkert jättemånga, jag funderar ibland, med risk för att trampa på någons tår. Så funderar jag ibland, för jag ser så många som taggar sin bättre hälft och säger, åh, kolla, så här skulle vi kunna göra. Och det är ju många som gör mycket, men jag har en känsla av att kanske så många tjejer inte törs renovera själv. Och det har inte med att göra att man inte kan, utan det har med att göra. Och att göra med att vi är uppvuxen och få höra att vi inte kan, eller att någon annan kan bättre. Eller att det blir så här mansplaining och man känner sig dum. Så är det. Det är inte säkert att jag är roillande här heller. Men jag gör i vart fall ett försök. Och så lär jag mig väldigt mycket. Jag får ofta höra, åh, vad duktig du är. Och det är ju snällt och roligt och välment naturligtvis. Men hur ofta säger man till en man som kommer med ett släpvagn, åh, vad duktig du är, kan du köra släpvagn också? Inte så jätteofta, tror jag. För det tar man bara för givet. Men medan en tjej gör det, då är det så här, åh, men vad duktig du är, kan du köra släp också? Eller, va? Har du gjort det här själv? Om jag renoverar det här. Ja, har jag. Men herregud. Var det inte svårt?
Nej. För det var skruvar och lim. Ingen magisk formel som man måste vara ett geni för att lösa. Men som sagt, nu ska jag inte bli hög i hatten för jag är länge kvar. Men jag tycker jag kommer en bra bit på väg. Jag ska inte bli så långrande heller. Gud vad jag producerar film. Jag är fan värre än Netflix. Den här är det One Woman Show liksom. Det är inte något helt team här med Hollywoodartister. Det var jag och Nova. Eller hur? Jag tror hon längtar nog till att vi får fara iväg med den här campingvagnen. Har du fått betyl på tassen? Det är ju inte oväntat. Nej, det får vi ta bort. Ja. Slut för idag. Tack för idag.